roligt, kul och sådär igen. Vi spelar Weekend League. Har ni inte sett den videon så får ni ju givetvis göra det. Men för belöningarna och för alla spelare vi packar så ja, har vi sålt lite grann och skaffat oss coins. För dessa coinsen så har vi uppgraderat vårt lag och ja, vi ska ta och visa era laget för er nu. Så alltså ett nytt lag och en ny formation. Vi kör alltså 4-3-2-1. Vår favoritformation genom alla år egentligen. Däremot så har de bytt ut vänsterforvarden och högerforvarden till Cams. Målvakten Ederson, han är här för att stanna. Gjort det otroligt bra för mig. Jag har faktiskt svårt att se att det finns någon bättre målvakt på spelet. Alla säger att Courtois må vara den bästa. Men det är Ederssons utsparkar som gör att ja, folk underskattar det. Speciellt om ni har liksom kantspelare och sånt där. Han sätter dem på läppen varje gång och ja, han är bäst. Rydiger, han är kvar sen VL. Otroligt bra, packad och fin är han också. Många säger att jag ska sälja honom för att köpa Eder. Men ja, Rydiger är starkare och ja, han är otroligt bra alltså. Mondy vänsterback, så det är sig väldigt, väldigt likt. Jag har inte så mycket mer att tillägga om honom, förutom att han var otroligt bra för mig i VL. Kyle Walker, ny spelare. Jag körde med Dalot här och ja, alltså ja, jag har spelat med Kyle Walker nu. Vi har bara spelat Division Rivals och sådär. Spelet gillar honom. Han är så ofantligt snabb. Han har till och med fått en downgrade i pace, men som ni kan se här så han är fortfarande otroligt snabb och det känns inte som att han har fått en downgrade i pace, men Kyle Walker, han är här. Och våran mittback, vår nya mittback Varan. Jag har spelat med den här killen och jag måste på riktigt säga, och jag skämtar inte med er, detta är nog den bästa mittbacken jag har testat på något FIFA. Det är möjligt att Timothy van Dijk har varit bättre och sånt där, men alltså möjligtvis utöver honom så är Varan den bästa jag har spelat med. Han är så löjligt, löjligt bra. Han har till och med gjort 3 mål på 16 matcher. 2 nickmål och 1 solomål. Ni kommer få se det där målet i highlightsen snart. Fantastiskt kort. Om ni har fodder, vilket jag tror att ni kommer ha. Och om inte så finns han ute i 30 dagar. Så att ni kommer definitivt kunna få fodder för att kunna göra honom. Eftersom att man får så otroliga rewards både från Rivals och från Champs och sådär. Och ja, man får rätt mycket fodder på det spelet. Men ja, den närmsta, alltså jag skulle kunna jämföra honom med en Blanc från förra året. Och alla vet hur bra Blanc var förra året. Bellingham kör vi och ja, han är här för att stanna också. Packade fin och ja, 20 mål, 20 assist på 61 matcher. Som en CM har vi faktiskt spelat honom. Numera så spelar han Cam. Otippad men Kanté. Vet du vad, det här kortet är otroligt bra. Och ja, man använder honom för det man ska använda honom för, och det är försvara. Och han har faktiskt fått ett bättre kort i år än förra året, vilket är sjukt. Han har fått en downgrade, men ändå en upgrade. Så det är sjukt. Och han har till och med en liten assist där, ser ni. 16 matcher, jag har bara använt honom för att försvara med honom. Men han är lika bra i år alltså. Marchisio, och oj oj oj, var ska jag börja med den här killen? Vi packar honom och jag var lite osäker på om jag trodde han skulle vara bra. Han kostar så mycket som 600k nu. Vi packar honom i våra rewards, i vårt hero-paket. Och ja, jag var lite osäker som sagt, men sen så såg jag statsen. Allting över 80, hullit gang, 4-star, 4-star. 2 mål, 5 assist och han spelar faktiskt vänster mittfältare. I en 4-5-1-formation. Tidigare på kanten så har jag haft... Ja, vem hade jag på kanten? Jag hade Rashford på kanten tidigare. Och Rashford, visst, på anfallare och sånt där så kanske han är snabbare och sånt där. Men vet du vad? Marchisio är så mycket bättre än Rashford. På en kant till och med. För att man må tänka att man måste bara ha pace och bra skott och en teknisk spelare och sånt där. Men vad jag inte har tänkt på är att man faktiskt kan spela med de här spelarna som är, ja, inte har världens... snabbaste kort. Och sjukt nog så kan man använda de här långsammare spelarna eftersom att det är så mycket mer i år än bara pace och sådär. Utan det är bra passningar, det är fina grejer och ja, Marchisio är inget undantag där. Så Marchisio spelar vänster mitt in-game och han är sjukt bra. Ni kommer få se highlights på honom nu här alldeles strax och han är fin. Neymar Sito är våran första cam. Behöver inte säga så mycket mer om honom. Han kommer att spela cam in-game också. Och ja, han var fantastiskt bra för oss i Weekend League. 30 mål, 38 assist på 71 matcher. Allting i Rivals och i FUT Champs.
Fint är det. Ousmane Dembélé. Yes, jag var tvungen att köpa honom för jag tänkte att ja, han går otroligt bra in i laget. Han kommer inte få full kemi. Det kommer han inte få. Självklart att det är han vi ska använda. Neymar har 5-5. Ousmane Dembélé har 5-5. Jag tycker ändå att man kan göra som så att även om inte spelare är på full kemi så tycker jag att man ska spela med dem. Så är ja, absolut ett bra köp tycker jag. De här 16 matcherna vi har spelat är i Rivals Division 3. Så 3 mål och 4 assist. Och denna killen spelar faktiskt min högermitt. Så han är inte cam. Thomas Brolin. Yes, han är också här för att stanna. Så här ser laget ut. Men Thomas Brolin, vi spelar Weekend League med honom. 61 mål, 22 assist på 50 matcher. Allting i Rivals och i Foot Champs. Och han gjorde det bra i Foot Champs. Det gjorde han absolut. Men jag kände ändå att jag inte fick så mycket ut av honom som jag hade hoppats på. Men det kanske var ett undantag. Vi får se till nästa Weekend League om det kommer gå bättre för Thomas. Men han har för tillfället gått upp i pris. Vi köpte han för 271. Men jag tycker att laget är mycket, mycket bättre nu. Det är mycket mer stabilt nu med en Varane och en Kyle Walker. Båda är bättre då än Koulibaly som vi körde med tidigare och en Diego Dalot. Nu kör vi Kanté som våran ensamma CM i en 4-5-1 istället för Bellingham. Visst, Bellingham kunde försvara men Kanté kan verkligen försvara. Så att jag behöver en mer stabil försvarande mittfältare. Och sen så kör vi Dembélé och Marquinhos på kanterna. Och sen så kör vi Bellingham, Neymar som cams och Bolin på topp. Otroligt lag, jag är otroligt nöjd. Ni kommer få se gameplayet när vi försöker testa en ny formation, ny taktik. Där vi då alltså spelade 4-2-3-1 tror jag. Och där vi körde med två stycken mittfältare. Då det var Kanté och Marquinhos som ja, var nere och försvara. Då körde jag i alla fall med två mittfältare. Men nu i 4-5-1-formationen kör vi bara med en. Vilket är svårare, men framåt så är det så mycket mer OP. Jag gör så många, många fler mål. Men målen kompenserar för mitt försvar. Så att, ja, jag tycker ändå att det är mer värt för mig i min spelstil att spela 4-5-1 in game. Så ja, i början av gameplayet så kör vi med en helt annan formation som vi inte är vana vid. Och ni kommer att se mig, ja, struggla. Men vi byter sen tillbaka till formationen som vi körde med i Weekend League. Och ja, allting kändes mycket bättre. Så nu ska ni få se gameplay med laget. Just det, när vi var an med. Ah, han fradar sig det första han gör. Hallå? Ja, det är mål igen. Det är fan inte sant, alltså. Vad dåligt. Snyggt spel. Ingolo! Straff! Jag missar den här. Nej då. Jag bytte hörn. Jag tänkte skjuta vänster, men jag bytte hörn. Dembélé. Jag finessar med hans högerfot. Dåligt. Läst. Olle. Han kommer inte missa den. Vi är tillbaka till matchen. Vem är nu? Stick. Åh. Oh. Åh, han visar att han går ju. Du får ju gå. Marquinhos. Åh, vilken pass det där är. Han har allt. Och Bellingham. Oh my god, alltså Bellingham. Wow. Wow. Fan vad nice med två mittfältare alltså. Och Bellingham gjorde allt detta solo i VL. Allt. Fattar ni hur svårt det var? Oj, oj, oj. Bra. Titta. Jävla Walker har 89 pace, men kolla. Kolla här. Vet ni? Vad fan var det där för något? Jag var vass på kanterna, så bra Varan. Jag har märkt med Varan att det är mycket AI-defending med honom. Kanté goat. Ah, det är så fint. Det är så fint. Det är så bra. Men jag kan inte byta. Snyggt. Oj, snabb. Jävlar vad snabb han är, Varan. Åh, vilket knällskudd! Och Varan! Kolla! Det, alltså, hans autodefending är sinnes! Marquinhos!
Åh, vad det är bra. Det är så gött att ha två mittfältare. Detta är ingen spelstil, mannen. Varan är bra, du. You in love can make it. Take my heart. Varan, min broder. Du. Vilken pass det där är. Nej, det kommer ta tid att vänja sig vid det här. Den här nya taktiken, fraud. Fraud! Det är korrekt, Thomas. Alltså, Marquis, jag är helgrym. Han är så jävla teknisk med. Och Varan. Kolla! Mannen! Frispark! Helt jävla så galet, alltså. Varan är helt otrolig, alltså helt sjuk. Alltså, du skojar, va? Oh, den är bra med. Bra Varan. Läst. Ah, ja då. Nej, alltså du kan inte. Vad är det frågan om? Du kan inte missa där, mannen. Bolin har varit en fraud i denna matchen än så länge. Vad sysslar du med? Han försöker göra speedboost på Kyle Walker och failar det ändå. 0-0. Vi har inga mål med den här formationen. Jag fattar inte varför. Vi borde göra det. Bra Varan. Nej, det var så jävla värt att göra Varan, alltså. Han har varit så bra. Ska man gå tillbaka till 3-5-2, alltså? På 4-5-1 menar jag. Det är fan nästan bud på att göra det, för jag klarar inte av detta. Så. Det känns bättre, men jag gör inga mål och jag förlorar match för. Det gjorde jag inte för. Vad i fan är det frågan om? Brolin ska ha gjort 3 mål i den här matchen. Varför missar han allt? Bra. Gött. Åh, vad lä. Alltså, Kanté. Vilken stjärna. Ingen mål, men vilken stjärna han är. Det är så jävla gött med två mittfältare, alltså. Kom igen! Fan, nu måste jag luta mig framåt. Vi spelar som bajs. Det är precis som att jag inte försöker. Åh, vi flyttar. Shit, alltså. Så ja. Bra. Den sitter. Åh! Ja, det är spelet i ett nötskal. Vamos. Vilken brytning! Åh. Åh, boll är så bra också. Aj, han håller i mig! Oj! Ja, det är målen då. Alltså, vilket skott han har, Bolin. Nej, det är så jävla. Alltså, kom igen! Varan och Rydiger bara springer in i varandra. Varför släpper vi bara in BS-mål? Åh, Varan. Marquise och Cam nu då. Oh, den har en pass, men. Oj. Han är så snabb, alltså. Varför är han så stark? Där är den. Jajamensan. Det är så mycket yta där. Det är ju att. Alltså, Varan. Alltså, på riktigt nu. Vi har slaktat denna killen. Den är bra. Vamos, Varan! Famos. Vet du vem Varan känns som i år? Han känns som, vet, Blanc förra året. Kom igen, Mascherano. Åh, det där dock. Vilket mål. Vilket mål det där. Nej, den byter spelare. Va? Vi är inte vana vid den här formationen och det. Det är affekt nu. Nu har vi testat den. Funkar inte som jag vill. Det var Marquisio kan spela där. För han har bra passningar. Nu kör vi med taktiken och formationen som vi använder i Weekend League. Nu förhoppningsvis kommer det gå bättre nu. Det där är fint. Och han är on också. Så ja, mål dyr. Fan vad Marquisio är skön, alltså. Varan är ett monster. Vamos. Gött mus. Alltså, så länge vi vinner så är det bättre. Det där är så bra. Det där är så bra. Vad är det som händer? Han ragequittar, eller? Hero-paket. Låter vara bra. Pang. Kom igen. Kom igen.
Kom igen. CM. Marquisio! Det är Marquisio, va? Det kan bara vara han, va? Det är 600k. Det är 600k. Back to back Marquisio. Fan vad nice. Fan vad nice. Han är så jävla bra. Du kommer inte ha vilken win alltså. Fan vad tur du har. Oh my god. Åh, Saliba! Vad är det för jävla tur? Oh my god. Och så har han Edo Militao i form av ett previewpack. En inform Edo Militao, ett previewpaket som är tradable som du kan sälja. Bästa jag packat innan är Pajor inform. Vamos. Det är min packlack. Jo, den är bra alltså. Nu är det mål. Ja, det var... Åh, vilken pass av Neymar. Vilken pass av Neymar. Varans AI defending alltså. Folk säger att Varan inte är rörlig sidlig. Den är hur rörlig som helst. Tre vinster i rad, va? Ja, han bra Varan. Ja då, där är vi Marquisio. Till Bellingham. Åh. Det är bra Rydegard. Det är rätta takter, det gillar vi. Marquisio! No good. Bra Varan. Ja då. Jävla BS. Aj. Så ja. Åh, ribjävel igen. Den är bra. Varan! Den bästa mittbacken på spel. Jag har inte testat Van Dijk eller Saliba, men bro, alltså att ha en sån här mittback, två till och med, Rydiger också bra. Bra Rydiger. Varan. Kom igen. Ta det på egen hand. Ah, han kan få assist. Åh, det där är så fint, bara för han har sånt otroligt tempo. Den går bort mig. Hur lång är den? Den är grymt jävla lång. Jävla BS-mål. Jag säger det, vi släpper bara in skitmål. Kom igen. Ja då. Brother, alltså. Titta på det här kortet. Vad är det här? Vad är det här för kort? Vad är det här för kort? Varan. Det är det sjukaste jag varit med om. Alltså det här Varan-kortet är helt